Yes, nu är det dags för 90GQ-spel igen. Jag har tagit mig till skyskrapan. Nu ska vi ta och bygga. Solen är på väg upp. Jag tänkte att den skulle gå upp lite till så att eventuella mobs håller sig undan. Jag tar fram min spade. Ta lite dirt ifall det behövs till att jämna till marken. Jag vill väl inte att det ska vara tvärstup direkt här. Så. Ja, där kom det någon rackare. Så. Kom han ifrån? Stod och lurade på mig. Men är det inte dags för dig att börja brinna? Ja, precis. Det är lite roligare med mobs på. Det blir lite intressantare. Ja, det är bara creepers som är drygt på en sån här gemensam server. Eftersom de kan förstöra om någon är och tittar på ens bygge. Vad ska vi se då? Måste ta och kolla här. Brukar de göra? Eller brukar de? Men jag tänkte se hur trappor är gjort. För som det är slabs. Det borde det vara. Ja, precis. Så ska jag göra likadant på dem. Då gör vi så. Kopplar ut hans väg rakt ut. Det blir finemang blir en väg så. Det vill jag ha. Och då ska vi se då. Vilken nivå? Den här nivån va? Eller vart? Precis. Då ska vi se då. Vilken seg. Vad är det på den? Effektivitet. Ja. Kanske inte är bättre. Ja, nu snygga till terrängen lite, men jag tänkte om man bygger. Kan putsa lite grann på en gång. Rundar vi av lite sådär. Oops. Den ska vara kvar. Kan också runda lite mer. Så. Blir nog bra det. Det här stora måste vi göra något ordentligt åt. Då tar vi och hugger bort här. Är det någon typ grotta under eller något? Tro. Det kan vara så. Så ska
den och den bort. Så. Ja, det blir rätt. Det är alla tiders det där. I'm on the road again. Do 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 do. Ska vi se hur långt. Typ en dirt kant här så länge. Så får vi se hur vi gör. Om vägen ska gå vidare. Det vore ju ganska bra med en dörr där. Skitsamma. Det tar inte vi nu. Där tror jag att... Nej, det blir nog där faktiskt. Så blir det väl. I suppose. Så... Då... Amen. Jaha, de kommer nog upp där ur någonting. Eller är det bara att det har varit mörkt där? Nej, här är något. Ja, här är det så mörkt som de kan hänga. Tror jag. Den bjuder vi på. Det är extra stöttning. Kan den behöva. Så. Nu får ni hänga med på alla byggen jag gör och så där. Jag har frågat och fått lite svar. Så att, och det verkar som att flera vill hänga med i allt man gör. Så att det blir tämligen osensurerat. Jag kanske transporterar mig mellan avsnitt eller något sånt där, men ni får hänga med på rubbet. Ni som tycker det är segt, tja, ni får vänta till det kommer upp något collage eller montage. Så... Måste fundera om jag vill ha. Vill jag ha dirt kant eller vill jag se brick kant? Jag tycker det är lite nice när den är infälld faktiskt. Jag vet inte hur det är gjort sen för. Men vi kör på det. Så, är någon annan som har någon annan åsikt så får vi ta en diskussion. Oops. Så. Så. Ja, det blir ju fantastiskt, stabilt och fint. Hyxa ner, va? Oh, yeah. Där var det.
Då var det ett hål. Riktiga mobbhak. Men vi får terraforma efteråt. Fixa till terrängen. Vad jag vet vart trappan så att säga, måste vara. Så. Oj, där saknades det ett block. Så. Så. Och. Så. Där kan vi göra så länge. Så. Badam, bam, bom, bam, bay. Oops. Mera staff. Mer personal betyder det på engelska. Sådär. Sådär. Ja, det här måste vi göra någonting åt alltså. Vi får ta fram dynamiten. Undrar om det är populärt. Spränga bort. Så, den där ska bort. Nu är någon som brinner upp här i vänster örat. Där. Boing. Oj. Den där var ingen. Det var ingen eld. Det börjar bli mörkt. Ska jag så. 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 Mörkt och kallt. Brr. Ja, där var den. Ah, kaxar du eller? Headshot. Nu har jag spänt bågen. Så gjorde man ja. Fundera på det. Hur var det man tog bort. Rulla på mulen, musen. Så. Ja, det tar sig. Det tar sig. Vi kan jobba ett tag till tills vi blir alldeles för attackerade. Skitsamma. Så. Ska vi se vilken nivå är det? Vi ska en till så att säga. Sen är vi den nivån som vägen ska vara i. Om jag har förstått det rätt. Så. Skulle tro att det är så det ska vara. Vi dödas lite. Men den når inte fram. Jag måste sikta högre. Så. Där var den kvar. Så. Perfekt. Sicken action va? Pjom pjom. Nu ska vi se. Här ska vi grotta undan lite. Så får vi runda av där snyggare. Om det ens ska vara något berg där. Vi får se vad det blir. We shall see, we shall see. Lite härlig belysning, det skulle väl vara bra.
Ja, har ni förslag på om ni liksom tycker att jag ska bygga eller absolut tycker att jag ska dra ut på häst, liksom expedition, så skriv i kommentaren så ska jag försöka i något avsnitt längre fram att göra det som ni föreslår om jag tycker att verkar roligt också. Just nu så drog jag bara igång för att komma igång, liksom börja bekanta mig med världen igen. Komma på vart jag var någonstans när jag avslutade. Men som sagt, ge förslag om ni vill. Jo, jag ser ljuset. Och så lite dirt. Denna fina diagonal. Någon har byggt. Har jag för mycket skräp? Dopp, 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 dopp. Jag måste dammsuga lite. Vad måste jag inte ha? Sånt behöver jag inte ha. Den behöver jag inte så här mycket. Sånt behöver jag inte ha. För det får jag ju gratis bara jag kommer ner här. Let's damn suck it. Det räcker väl inte. Inventariet till allt det där kanske. Så. Ska vi se. Fyra. Ja, jag vill ju byta. Till höger här lär jag byta till dirt. Och snitsa till. Så det ser någorlunda naturligt ut. Tycker inte det är så himla snyggt att springa mot den där väggen faktiskt. Försöka få till snyggare. Snyggare naturligt litet berg. Helt onaturligt naturligt litet berg. Så. Då kan vi bygga igen. Mera väg. Så. Och samma här. Förstås. Slut. Nej. Jo. Nej. Fel. Sånt ska jag ha. Nu ska jag inte ramla ner där. Det var inget hål. Så. Bra. Perfekt. Då är den vägen gjord. Nu ska vi snygga till här också. Det ser ju förskräckligt ut just nu. Behöver vi dirt. Så. Fix. Man var ett med naturen. Man liksom känner hur naturen skulle ha gjort. Eller hur Minecraft värdegenerator skulle ha gjort.
Det var bra det också. Så. Åh, där kom den. Sån, kompis. Så där. Nu ska vi se. Så får lite perspektiv på det här. Berget kan till viss del vara kvar, men avrundas mycket. Var en till. Hittar du ner därifrån? Ja, tack. Ja, berget ska fixas till och donas lite, men jag tar och avslutar det här avsnittet, så fortsätter vi nästa, där vi slutade. Vi ses då, hörni. Hej då!